I den här genomgången ska vi ha uppgiften i triangeln är DE. Det vill säga här har vi en stor triangel, sen har vi en liten triangel i den stora triangeln. Men DE, den är parallell med sidan BC. Och vi ska beräkna längden av X, sträckan X här nu. Och när vi har två trianglar inritade i en så är det lättast att rita upp dem var och en för sig. Det vill säga då ritar jag upp den här stora triangeln först. Och då ritar jag den här. Ni ser, man behöver inte rita så snyggt. Man bara ritar upp den. B har vi där. Vi har A och vi har C. Och så sätter vi ut måtten. Då har vi 10,5. Och sen vet vi att den där är 14. Sedan tittar jag på den lilla triangeln här, tänkte jag. Och då ritar jag upp den bredvid här. Där har vi den lilla triangeln. Och vad får vi veta i den lilla? Jo, att den där sidan är x. Och den här sidan, den är ju då 10,5 minus 3. Det vill säga, den kommer ju då att vara 7,5. Så 10,5 minus 3 och det är lika med 7,5. Och det är ju i centimeter i båda de här trianglarna, såklart. Och nu använder vi oss av likformighet. Och har du glömt det här med likformighet, gå då in på dallasmatte.se och kolla genomgång på det. Och kolla också då på hur vi räknar ut olika nämnare där, hur vi löser sådana. Och då jämför vi sidor nu. Så då börjar jag med att jämföra den här med samma sida i den lilla, det vill säga 7,5. Det vill säga vi får 10,5 dividerat med 7,5 är lika med den här sidan som är 14 dividerat med x. Så 14 dividerat med x. Och nu så använder jag mig av korsvis multiplikation. Tar x:et och multiplicerar upp till täljaren. Och nämnaren 7,5 multiplicerar jag upp till motsatta täljaren. Så då får jag 10,5 gånger x är lika med 14 gånger 7,5. Och 10,5x låter vi stå kvar. Och så tar vi 14 gånger 7,5. Och detta är lika med 105. Och nu vill jag enbart ha x kvar på vänster sida om likhetstecknet. Och det står ju ett osynligt multiplikationstecken här. Det vill säga jag dividerar med 10,5. Och då måste jag göra likadant på höger sida om likhetstecknet. Och nu kan jag förkorta bort 10,5 och få att x är lika med 105 dividerat med 10,5. Och detta är lika med 10 cm. Det vill säga den här sträckan skulle vara 10 cm där uppifrån ner hit.